Då är det dags att inleda den här fina tävlingsdagen. Vi har 8 ekipage, 8 tvååringar samlade bakom startbilen inför det första loppet, Coop Forums lopp. Här kommer de strax ur svängen och nu har de cirka 100 meter kvar till start. Bilen har släppt fältet, de är iväg galopp direkt för nummer 8, Star of Gloves. Till ledningen går 3 Astoria Amor, följd av nummer 4, Smilla Garbo. Sedan som tredje nummer 1, Mind Your Face. Har på sin utsida nummer 5, Santana Bork. Som femte följer på innerspår nummer 2, Quick Fire. Strax ur den första svängen då med Lutfi Colgini och nummer 3 Astoria Amor i ledningen följd av i sin rygg av spelfavoriten eller andrans favoriten 4 Smilla Garbo. Vi passerar 500 meter på 15,8. Framåt först i andra spår inför slutrundan 5 Santana Bork, vi har tredje invändigt för 1 Mind Your Face, andra utvändigt 9 Kenderson som är favoritspelad. Tredje utvändigt nummer 2 Quickfire, så avslutar nummer 7 Speedy Boom Bay. 900 meter kvar utav dagens första lopp med Lutfi Colgini och nummer 3 Astoria Amor i ledningen. Först i andra spår 5 Santana Bork. I rygg på ledaren nummer 4 Smilla Garbo, vi har sedan som tvåa i andra spår nummer 9 Kenderson. Tredje invändigt 1 Mind Your Face. Avslutar det gör nummer 2 Quickfire och sedan nummer 7 Speedy Boom Bay. Varvet gick på 17,8. Då går de strax in i slutsvängen i längdens ledning. Nummer 3 Astoria Amor har på sin utsida 5 Santana Bork till attack i tredje spår nu. Nummer 9 Kenderson. 9 Kenderson är på väg framåt i tredje spår när vi strax har dem mitt i slutsvängen. Allt jämt i längdens ledning 3 Astoria Amor. Fortsatt framåt i spåren 9 Kenderson som tar sig fram snett utvändigt ledaren inför upploppet. Klockan ringer för 3 Astoria Amor. 9 Kenderson i andra spår. Nummer 9 Kenderson kopplar grepp med drygt 100 meter till linjen. De försöker bakifrån. Det är nummer 4 Smilla Garbo som utmanar. Med klart grepp för Örjan Kihlström som kommer att inleda den här dagen med 9 Kenderson. Ja, vi har som sagt fått den första vinnaren, Kenderson, körd av Örjan Kihlström. Och Jim Oskarsson är som tränar. Jim som är civilklädd idag, annars brukar ju han köra lopp. Han har även Dig for Dollars till start. Och Jim har även med sig sonen Kevin, som är ett ruskigt slag för dagen. Men han fick komma upp här nu allihopa. Ser inte så blyga ut. För det första, Jim, varför har du inte på dig dressen idag? Både jag och Molle om man vill att jag ska stå och titta på lite grann. Och hur är det då att stå och titta på? Det är nervöst. Så att det är ju, men det är ju, man har en bra kille här så att det är lugnt. Han skötte sig rätt bra Örjan eller? Ja, han gör det alltid så att det är lugnt. Men det funkar bra då. Hur är det med Dig for Dollars då? Ja, han känns i alla fall att det är uppåt form. Men det är lite bökigt läge och ja, vi får hoppas på turen lite grann. Det går ju bra när du står på sidan om, höll jag på att säga. Ja, vi får hålla oss där. Grattis. Tack så. Och Örjan, säger du då om Kenderson? Ja, en jättefin häst tycker jag. Visar klar talang och fick ett rätt så vettigt lopp. Men han fick göra jobbet själv i sista fem där så att han gjorde det bra. Det såg nästan ut som att han blev lite orolig där. Johnnys häst spurtade snabbt. Ja, jag såg att Johnny skulle få lucka och jag hade ju kunnat ta upp och hållt fast han ett tag till. Men det är lite, man vill inte hålla på krånglarna för mycket med tvååringarna. Jag hade fått upp farten så jag tänkte bättre att köra. Så att han kändes pass fint också. Så att, gick ju vägen i alla fall. Du är såklart kör i fokus på Åbys stora pris idag. Du kör Iceland. Vad har du för känsla och tankar? Ja, hästen har ju visat fin form de sista starten här. Så att jag hoppas han ska göra bra lopp. Tarsan som tränar, Stefan Blander, han verkar ju väldigt uppåt när man har läst i alla fall. Ja, man måste ju vara uppåt när man har en sån häst. Det är självklart. Sen har vi lite dåligt läge i ena avdelningen men bra i den andra. Så att, ja, vi får göra vad vi kan. Kör så det ryker och grattis. Tack så bra. Örjan Kihlström vinner med Kenderson i dagens första lopp. Och så ska vi bara prata, ursäkta här, Raffe. Men det är inte den riktiga tipsraffe. Nej, det här är den ännu riktigare Raffe. Coop-raffe. Ja, Coop-forum Sisjön-raffe. Och det är rätt skoj. Vi har gjort ett litet extra andelssystem tills idag. Och där har vi ju då 10 andelar på den. Kostar endast 100 kronor.
Och vad har du spikat? Det är intressant att alla experter välter ju Melby Sambuca, men idag vinner han och så har vi garderat de andra stora favoriterna. Så det är bara till att komma och köpa en för 100 kronor borta i familjeområdet. Det låter bra. Nu får du skynda dig ner där för att hinna vara med på bild när Kenderson och Örjan Kihlström blir förevigade efter segern i loppet.